om gangsterrap-positionering sedan dödsskjutningen av Einar hösten 2021. Med till exempel Yassins okritiska dokumentär på SVT och prisutdelningar till gänganknutna rappare. Det har sett ut på det sättet ett tag och specifika brott. Bara ett år efter sitt genombrott rövades han alltså bort. Frågorna till honom gällde i grunden mest att bekräfta att Einar hade varit i en viss musikstudio. Musik och grova brott, sida. Men hej på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag är på kontoret, har precis tryckt min kaffe. Gud, det kanske är helt jobbigt att se mig i det här ljuset. Men jag tänker att det är ju sol för fan. Det är värt lite brandigt ljus. Men hörni, apropå sol och väder man blir lycklig av. Så har jag haft en urge, en stark vilja och längtan på senaste att ta mig ut. Och resa. Och det är ju inte unikt att känna så den här delen av året. Men jag tror att för mig så har det varit så här år på år. Att jag känner att jag vill ut och resa. Och jag har ju också möjligheten. I och med att jag är egen och kan liksom anpassa mitt egna schema. Och vara flexibel helt enkelt. Och att jag har det privilegiet att jag kan jobba lite vart ifrån som helst. Men med det sagt så har jag ju ingen att resa med. Jag har liksom ingen vän i nuläget som har möjlighet att resa. Typ i januari, februari. Och det är ju fullt förståeligt. Men det gör liksom att jag inte utnyttjar möjligheten jag har. Jag har ju ett jobb som kommer med många fördelar som andra jobb kanske inte har. Och då känns det som sån waste när jag inte utnyttjar de här fördelarna. Och istället liksom rättar jag in mig lite efter andra mer vanliga jobb. När det kommer till arbetstider och arbetsplatser. Alltså jag är ju här nu på mitt kontor. Men jag hade lika gärna kunnat sitta utomlands. Fattar ni? Så varför gör jag inte det? Eller i alla fall testa det. Jo, för att jag känns lite onaturligt att typ sticka iväg själv. Men här kommer ju då det jag vill diskutera med er. Ska jag bege mig ut själv? Hade ni tyckt att det var kul att följa? Då är det ju liksom ni som blir mitt sällskap. Och vart ska jag i sådana fall resa? Mm, det är lite sådana tankar jag har haft nu i början av det här året. Ja, jag känner att 2024 blir året då jag faktiskt utnyttjar min frihet mer. Och typ inte skäms över den. För jag tror att det är det jag många gånger gör. Och därför försöker jag rätta in mig i. Istället för att typ vara stolt över att jag faktiskt har lyckats skapa den här friheten. För mig själv. Jag tror att det är många som hade använt och utnyttjat den friheten jag har. Betydligt mer och på ett annat sätt. Om de hade den själva. Så jag kan liksom inte sitta här och jämföra mig med folk som inte har den friheten. Och tänka att det skulle vara liksom det rätta. Ja, luddigt och långt. Men jag tror ni hör vart jag kommer ifrån. Och jag hade verkligen väl haft er input angående det här. Eftersom jag känner att ert sällskap och engagemang då hade varit nödvändigt. Spännande. Och något mer som är spännande är att jag om 20 minuter har ett möte med en potentiell ny kollega till mig. Det är ett online-möte så att vi ska ringas upp och kolla av läget. Jag har skrivit lite intervjuliknande frågor och ska kolla om hon känns som en bra match. Jag kan säga att det här är nog första gången jag sitter och spelar in vlogg på mitt toalock. Jag har i alla fall varit i sånt jäkla rensningsmode på senaste. Och det känns som att det är ganska klassiskt i och med årsskifte. Eller? Är det på grund av BookBeat tror? Jag kan stolt presentera att den här delen av videon är reklam för BookBeat. Men seriöst, faktum är att jag verkligen märker på mig själv när jag är uppe i en sån riktigt bra ljudbok att det blir så mycket mer produktivt till att göra såna sysslor som att städa, rensa, organisera, tvätta. Ni vet, såna sysslor som man annars gärna skjuter upp. Som nu till exempel, nu lyssnar jag på en bok som heter Älskade bror. En rapport från gängvåldet Sverige av Lisa dos Santos. Och den här boken är så spännande, också lärorik och givande. Det är en ganska ny bok också om jag inte missminner mig. Och framförallt så är den ju väldigt viktig och aktuell. Och jag har fått såna insikter och andra perspektiv på saker och ting i och med Lisa som har skrivit och läser upp den här boken är åklagare själv. Och jag är i slutspurten på den här boken. Jag är 7 timmar in, så jag har typ 1:45 kvar. Så nu vill ju jag ta tag i det här jäkla badrumsskåpet för att jag ska få lyssna klart på den här boken. Alltså fattar ni, det funkar verkligen för mig det här. Alltså det är sån jäkla motivation till att få saker gjort. Jag bockar mycket bättre av tråkiga
sysslor från min to-do-list när jag lyssnar på en riktigt bra ljudbok. Så det är verkligen bara ett tips från mig till er. Testa och se om det gör någon skillnad. Så här ser det ut just nu. Det är liksom noll struktur. Produkter bara ligger hejvilt. Det är skitigt och det ska vi fixa. Är vi redo? Men sen är det någonting annat också. Nu är vi redo. Det är inget snack om att musiken spelar de gängkriminella i händerna. Alla har nu titt som tätt varit med och spelat in musikvideo och eventuellt vidrat vapen som man trodde var attrapper. Inget konstigt med det. Men kanske tjänar gängens gangsterrap-scen framförallt både som lockelse och maktmedel för den närmaste omgivningen. Blev totalt överrumplad och sköts till döds med flera skott i sin kompis soffa. Och ingen ansåg sig ha något huvudansvar. De fick det att låta som om musikvideon mer eller mindre spelade in sig själv. Nu har jag alltså knappa 26 minuter kvar. Så det har tagit sin lilla tid här, men det har varit härligt. Så här är alltså behålla högen, här är slänga högen och här är oanvända produkter, alltså ge bort högen. Den misstänkta personen som råkar vara en ledargestalt för ett kriminellt nätverk och som längre fram i media pekas ut som en av hjärnorna bakom Einars kidnappning släpps ut från häktet när en bomb sprängdes i hennes bostadsentré och hon blir därmed smärtsamt medveten om hur det känns att vara ett brottsoffer. Gängattityden tidigt nedärvd. I förhör vill de inte gola, bara prata om sig själva. 2023 blir det år ordet cishem letar sig in i allas ordförråd. Okej, lite rensning och en grym ljudbok senare. Så här har jag till exempel en liten parfymhörna. Här har jag hårprodukter, så jag har hårspray, hårschampo och sen så här har jag allt ifrån saltspray till värmeskydd till hårserum. Och här har jag lite doft för håret. Och även den här superprodukten. Det här är lite kul. Här fick alla mina minisar stå. Mycket är från mina julkalendrar i år. Men det känns nice. Nu har jag liksom en hel hylla här att plocka ifrån när jag ska resa eller annat. Här har jag kroppsolja och kroppskräm. Ansiktstvättar, toners. Nice! Nu närmar sig klockan 7. Och jag är på väg hem till Klara för att käka middag med lite vänner. Jag sitter bara i tuba. Som man sitter. Alltså jag hade kunnat vara en sån uppe med mig. Alltså. Jag kan öppna den i min. Alla dagar i veckodagarna. Jag ska säga att jag bara tog Nu är jag hemma igen, hörni. Klockan är ganska prick 10. Alltså gröna vindruvor. Är inte det så mycket godare än de lila? Ja. Mm. Jag vill faktiskt tipsa om en till bok. För att jag märker att jag går och tänker på den här dagarna i ända. Mm. Jag lyssnade på den här när jag rensade ut julen här hemma. Förra helgen. Det här är en bok om en sann historia. Alltså jag kunde inte slita mig. Jag kunde inte sluta lyssna på den här. Och jag hade inte hört om det här faller tidigare, sjukt nog. Men jag blev så tagen. Alltså i korta drag så handlar den alltså om Ingmar och hans hustru Agneta. De har varit gifta i så här 40 år och bor i Småland och plockar svamp och anordnar loppisar och umgås med barnbarnen och verkar bara vara så här världens mysigaste äldre par. Inga konstigheter. De har en hund. Agneta och hustrun går ut med den här hunden som man alltid gör en kväll och sen så kommer hon inte tillbaka. Hon hittas alltså sönderslagen, typ sönderuppriven, och polisen griper Ingmar, alltså hennes man. Han blir alltså misstänkt för att ha mördat sin fru med en gräsklippare som han alltså åker, en åkgräsklippare, vad heter det? Som han alltså åker runt med den här kvällen för att leta efter Agneta. Den tror polisen att han har mördat sin fru med, för att såren liksom liknar typ en sån skada så att man skulle liksom ha blivit påkörd av den här och huden och kroppen ska ha fastnat i den här motorn typ. Alltså så illa såg det ut. Och allt är bara en fullständig mardröm och det fick mig liksom att tänka på min egna familj och om min mamma skulle bara ryckas ifrån mig så där. Och i den liksom bottenlösa sorgen så ska min pappa samtidigt sitta anhållen som misstänkt för att ha mördat henne. Alltså fattar ni att det här har hänt? En svensk familj
Jag tror det var runt 2008. Det ska så ta över ett år innan den faktiska dödsorsaken fastställs. Och det är ju inte Ingemar. Och det är ingen annan människa heller. Utan det är en älg. Alltså, det är så fruktansvärt. Alltså jag minns en sekvens i boken när jag bölade alltså som ett barn. Det var när ett brev lästes upp som en av döttrarna då skickar in till häktet där pappan sitter. De skriver brev och skickar till honom för att sända något slags hopp och bara såhär, vi finns här, vi är kvar här när du kommer ut liksom. Hej, jag grät så mycket då och han fick ju aldrig de här breven. Alltså det var ingenting som gick rätt till angående det här och han blev så dåligt behandlad också. Jag ömmar så mycket för honom och hela den här familjen. Det är så fruktansvärt att det går inte att föreställa sig. Det behöver liksom dubbla mardrömmar för den här familjen. Alltså jag minns när jag bodde i Gävle och typ bloggade om, fotade mycket på den tiden och sådär. Då var det en älg som gick runt i vårt bostadsområde. Och då sprang jag alltid ut och med min liksom systemkamera. Gick, alltså helt orädd bara sprang efter den här älgen och fotade liksom. Ja, jag kan säga att det hade jag aldrig gjort idag. Nej. Men jag kan verkligen rekommendera den här boken på osannolika skäl. Lyssna på den på BookBeat och skriv till mig efteråt. För jag har som sagt långt ifrån släppt den här boken. Jag går och tänker på den hela tiden. Och jag behöver någon att diskutera den med. Så vill ni lyssna på den eller någon annan av BookBeats 900 000 ljud och e-böcker. Så använd för guds skull min kod LIN. Då får ni som är nya användare testa BookBeat gratis i hela 60 dagar. Så klicka på länken i beskrivningen eller gå in på bookbeat.se och ange koden LIN. Och BookBeat erbjuder ju också olika prispaket beroende på hur mycket man lyssnar. Jag kan lägga in dem i bild här. Så kan ni kika på det. Som ni tror passar er bäst. Men nu ska jag göra lite kvällar här hemma. Så godnatt på er. Shit, vad det snöar idag. Nu har man haft sol här i några dagar. Så att nu känns det ju här helt fruktansvärt igen. Han föreslår en rundvandring i museet. För att visa att hon lyssnar. Så. Jag hade ju liksom velat haft de här klackarna. Ikväll. Men det känns ju så där. Klockan är nu strax över 12. Och runt 1 så glider alltså mina föräldrar och min bror och Jennifer in till Stockholm. De kommer bo här på hotellet bredvid mig och så ska vi bara mötas där och käka en snabb lunch slash brunch. Och sen senare ikväll så ska vi på Punk Royale. Så jäkla kul. För er som inte vet det så är ju Punk Royale en restaurang som finns här i Stockholm. Jag tror att den finns i Köpenhamn och Oslo också. Men det är ju liksom inte en traditionell restaurang att man går och käkar en vanlig middag där. Utan det är mer en middagsupplevelse typ. Som är lite speciell och utöver det vanliga. Jag har varit där en gång tidigare. Faktiskt också med mamma och pappa och mitt ex. Det var svinkul. Alltså det är ju... Man måste ju nästan uppleva det. Det är svårt att förklara. Men framförallt så är det ju väldigt god mat och dryck och sånt som man kanske inte alltid äter. Jag minns att då fick vi kaviar och en iskall vodka shot som man skulle slänga i sig. Sen någon annan gång så fick man ta en shot, typ en spruta. Och de kan komma och typ mata en, alltså såhär köra in en sked i munnen på en. Det låter ju tokigt och det är det, men det är jävligt kul. Och det här fick vi julklapp av min pappa att vi skulle göra det här ihop. För att det är någonting vi har pratat om. För Willem och Jennifer har aldrig varit där. Jag minns sist att man blev lite rund om fötterna. Liksom. Det ska bli så kul att få göra hemma familjen. Men det var så dåligt med bord så att vi fick en väldigt tidig bokning. Vid 17.45 redan. Så vi kommer ju liksom vara klara där vid 8. Kolla vilken fin bukett jag köpte igår. Ser ni? It's huge. Och här har jag lagt fram det jag ska svira om till ikväll. Jag har kommit på det att jag är typ lite dålig på att visa runt i mitt hem. Jag tycker att sånt är ganska kul. Det här köpte jag på Sara Home. Sådana här stora fina blockljus och en metallbricka. Det var så mysigt igår kväll när jag tände de här. Och sen har jag också köpt en ny ljusstake. Alltså hur fin. Åh, jag är så nöjd med den. Och sen här har jag hur mycket chips som helst. Det här är ju lite kul. Jag fick det här från ett bud av Gårdchips då. Men det första budet blev alltså snott. Eller om det var någon missförstånd. Jag vet inte. Det lämnades i alla fall till någon som heter Erik. Och när Gårdchips fick nys om det här och så skickade de ett nytt och bad om ursäkt. Och då skrev de här, inte, obs, inte till Erik. Men alltså sån lyx. Jag har redan gått igenom några påsar ska ni veta. Det blir French 75 för hela sällskapet. Vill tacka Hanna och Nea från Surrett-podden för det här. Men du, alltså... Jag vill säg då. Jag har en...
Säg det. Du behöver inte kännas något. Det här är alltså den drinken vi beställde. Och den här dricker jag. Dill and apples. Den var faktiskt väldigt god. Funkar det här? Alltså jag har ju upptäckt va, att det finns en sån god thai restaurang här vid mig. Kanske var så där bra, för nu kommer jag inte vilja äta något annat. Det är i alla fall Thai House Wok. Det är väl en jättestor kedja, men jag har aldrig ätit det. Jag har ju typ inte ens trott att jag tyckt om thai mat. Men den här gröna curryn, alltså uff, den är så bra. Och det som också är bra är att man får ju så sjukt mycket mat. Så att det här står ju mig i 2 luncher. Så jag tar liksom hälften idag och sen så mikrar jag bara på den andra hälften imorgon. Haft en otrolig helg, alltså den där punkrealmiddagen. En av de roligaste middagarna i mitt liv. Alltså ser ni det här? Den är också lite spicy. Men liksom lagom. Men alltså jag glömde ju helt bort det. Man lämnar ju för fan in telefonerna på punkreal. Vilket jag tycker är svinbra. För att då är man ju verkligen där och liksom njuter av hela upplevelsen. Annars hade man ju hela tiden velat liksom filma och fota och dokumentera. Men det gjorde att jag inte kände att det var passande att ta upp vloggkameran heller. Så att jag nöp William någon sekund där när han fick hoppa in i köket. Det var så jävla kul. Alltså, vår servitör hette också William. Så att vår William och han William bondade lite extra liksom. Så han fick följa med in i köket och de skulle liksom byta plats ett tag. Så satt servitören William med oss och låtsades vara med en del av vår familj. Alltså det var så kul och så gott och så bra. Så att alltså, har ni möjligheten om någon fyller år någon gång eller något speciellt ska firas eller så, testa för guds skull den här restaurangen. Men jag tror att det var allt för mig. Nu ska jag försöka ha min lilla lunchrast här. Det är ju lite nytt för mig. Att faktiskt ta en timme 45 och bara käka och inte stirra in i datorn typ. Så tack för mig och tack till BookBeat. Glöm inte min kod LIN. Jag har som rutin att jag lyssnar också på ljudbok till och från motoret. Det tar ju mig typ en kvart. Så då lyssnar jag en kvart hit och en kvart hem. Och då är man ju liksom uppe i en halvtimme. För alltså jag vet att jag kan tycka att det känns så här överväldigande ibland. När man börjar på en ny bok och så står det så här 11 timmar. Men gör man så, då har man ju liksom lyssnat några timmar på en arbetsvecka. Men ja, puss. Tack för att ni har kollat.